Bra, flytta ner vänster. Nu Amuerte, kom igen. Amuerte, ja. Och nu sakta bort. Sakta bort, kom igen. Kom igen, jobba, jobba. Jobba där, ja. Och så upp med foten. Så ja. Kom igen. Vrid runt handen om du behöver. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Ge det inte nu, ge det inte nu. Ge det inte nu, ge det inte. Ge det inte. Kom igen. Fett. Fett. Jessica. Vad hände? Du bara gjorde skiten. Ja. Fan vad grym du är alltså.